Karl Nordberg, du är en opinionsbildare som med din blogg Palantir kort skulle du kunna beskrivas som en ekonomikrönikör. Finns det något i den presentationen som du skulle vilja tillägga? Ja, jag skulle säga att jag försöker ge en bild av verkligheten i ekonomiska sammanhang som normalt sett saknas i det mediala utbudet. Hur många läsare når du uppskattningsvis ut till? Det varierar, men det är ett antal tusen per dag. Vad som tycks vara din inställning är att vi befinner oss i det ekonomiskt styrda samhället tillsammans. Och således tjänar ingen på att leva i ovisshet. Många läsare ses därför vända sig till dig för att få reda på hur saker och ting egentligen ligger till. Somliga efterfrågar även en debatt mellan dig och finansministern. Hur ser du på din roll? Ja, jag tycker att det beskriver situationen ganska väl, just att det ändå finns någon form av efterfrågan på den typen av debatt. Och då kan man ju säga att det uttrycker ju i sin tur att det råder en form av demokratiunderskott i samhället. Att människor upplever någonstans att politiken förmedlar inte det eller den sanna bilden av verkligheten som de upplever varje dag i sin vardag. Det är så att Informationsklimatet har förändrats i och med internet. Och tidigare var så, informationsklimatet så att informationen rörde sig i vertikalled och var styrd så att säga, hela tiden av de kontrollerade medierna. Nu har ju så att säga, internet gjort att informationsflödesriktningen ligger istället i horisontalplanet. Det gör ju också att när människor upptäcker att den tidigare vertikala informationen överensstämmer inte med deras egen uppfattade bild av verkligheten. Då kommer det till i ifall, ifall det existerar ett monopol på informationen, styr då den informationsutlämnaren civilsamhället? Den som kontrollerar informationsflödet kontrollerar också i någon mån opinionsbildningen och kan därför styra opinionen i önskad riktning. Men i dagens läge så kan man säga att det är otroligt svårt att styra opinionsbildningen så brett som krävs idag med internet. Då kan man säga att internet ökar i transparensen. Det drivande i de här frågorna är alltid ett enskilt nyttomaximeringssyfte. Det är det grundläggande. Det är som fundamentet för hela utvecklingsförloppet. Under, som sagt, under mycket lång tid, vid några få tillfällen kan man kanske säga snarare, så har det varit någon form av altruistiskt syfte. Men så är det ju då naturligtvis hela tiden det här att så länge det inte råder transparens så kommer enskild nyttomaximering att komma in i bilden som drivkraft. Och när den väl kommer in i situationen och får fäste, då växer den alltid utåt. Skulle revolution då kunna startas utan ekonomiska resurser? Ja, en förutsättning för att en revolution eller revolt eller omvälvning av någon form ska äga rum, det är ju hur ser det allmänna medvetandet ut? Och, och det kan man ju säga tidigare när så att säga, informationen har varit ekonomiskt kontrollerad genom media. Då har det ju inte på något sätt varit möjligt att anställa revolutioner eftersom informationsflödet hela tiden har varit reglerat av den kontrollerande makten. Så där kan man ju säga att med ganska god säkerhet kan man konstatera, i alla fall med stor trovärdighet, kan man konstatera att de revolutioner och revolter som har varit då, företrädesvis efter franska revolutionen då, 1789, så kan man väl säga då att där har ju i alla fall makten i någon mån haft sina fingrar med i syltburken. Men som svar på din fråga kan man säga så här att tidigare har det i modern tid inte varit helt rimligt och trovärdigt att man har kunnat skapa samhällsomvälvningar utan ekonomiska resurser. Men i dagens läge så är i alla fall ett mindre krav på ekonomiska resurser för att kunna skapa större förändringar. Sen får vi se hur långt det här räcker naturligtvis. Så ska man heller inte underskatta då att i dagens läge så är internetinfrastrukturen inte till någon liten del kontrollerad av samma aktörer. Men än så länge så är den i alla fall inte tillräckligt hotfull för att de ska välja att stänga ner den. Vilket mycket väl kan komma att hända. En film som du uppmärksammat i din blogg är Godheten av eh, svenska filmregissören Stefan Jarl. Han är uppmärksam för att han gjorde bland annat filmtrilogin om Kent och Stoffe. De kallar oss mods och fick en svensk guldbagge för ett anständigt liv 1979. Men han har nu gjort en ny produktion som handlar då om ekonomin i samhället som har blivit stoppad av SVT. Ligger filmen så pass nära sanningen om hur det egentligen ser ut att SVT inte vill låta den slippa ut? Ja, det är en bra poäng i det här. Den, den filmen beskriver så att säga <hör> konsekvenserna av systemets inneboende karaktär och natur. Den adresserar naturligtvis inte det grundläggande problemet med att det är ett enskilt kontrollerat kreditbaserat system för handel med varor och tjänster i samhället, eller det som kallas arbetsdelning. Det gör den inte. Men den beskriver mycket väl konsekvenserna av hur det här kommer att ut, ovillkorligen dessutom, måste komma att utvecklas. Det här systemet med sin inneboende natur och karaktär, det måste gå dit hän samhället har gått. Det kan aldrig bli på något annat sätt, det är ovillkorligt. Och därför så kan man väl med gott fog säga att eh, Stefan Jarl och herr Berggren, de beskriver det här väl, skulle jag vilja påstå. Och ur det perspektivet så kan man ju säga att det förmodligen inte verkar till systemets fromma opinionsbildningsmässigt. Utan det man kan konstatera är att den här filmen skulle definitivt göra folk uppmärksamma på att det är någonting som är fel i en större utsträckning än vad som redan råder idag. Och då kommer vi till poängen i det här. Vad är farligt med den här filmen? Jo, just den detaljen att folk blir uppmärksamma på det, för då kommer folk börja undra. Varför är det så här egentligen? Och då är risken helt plötsligt uppenbar att folk börjar adressera problemet på riktigt. Det som utgör själva det grundläggande problemet och det är hur pengar skapas och får sitt värde. Och vad är pengar? och inte istället för det som nu, normalt sett, är att folk bara ser vad pengar gör. Det vill säga, vad kan man köpa för pengar? Hur blir pengar i förhållande till varandra? Så tittar folk. Men folk tänker inte tanken, vad är pengar för någonting egentligen? När föds de? När kommer de in i omlopp? Vad består de av? Och så vidare. För det är den styrande funktionen för utvecklingen idag. Och det är problemet med den här filmen. Att den tar folk ytterligare ett steg närmare den frågeställning som kommer att avgöra hela det här. En fråga som dyker upp på plakat i filmen Godheten. bakgrunden syns och på rörelsen. och där står det. det har lånat ut 1755 miljarder kronor till folket av 10 miljarder eget kapital. Hur ska vi betala tillbaka pengar som aldrig existerat? Fråga din bank. Hur ser du på den frågan? Ja, jag har ju hållit tal på Sergels torg för Occupy-rörelsen. Eh, man kan väl säga så här att eftersom pengar är vad det är och skapas genom att banken tar en skuldhandling som har påtäckts av någon och bokför den som en monetär inlåning som sedan motsvaras av den utlåning som blir fallet så är det ju så att skulderna hela tiden kommer att överstiga vad som är möjligt att betala. Och Ytterligare en aspekt på det här är att räntan för skulden ligger inte inom ramen för det nominella beloppet. Alltså, om skulden är på 100 kronor så ligger inte räntekostnaden för de här 100 kronorna inom ramen för lappen. det innebär att det hela tiden måste skapas en ny skuld för att betala för räntan på den föregående. Det här gör ju att det bildas någonting som man kan kalla för ackumulerad räntekostnadstillväxt, eller aggregerad räntekostnadstillväxt, beroende lite på sammanhang. Och Det innebär ju att systemet som sådant kräver en evig tillväxt. Och då kan man ju lite krastet. ett litet barn kan konstatera att på en ändlig planet så verkar det svårt att ha evig organisk tillväxt, alltså saker som man gör och så vidare. Och ett system som kräver evig tillväxt. Någonstans måste det, så att säga de här två dela på sig. Då kan inte längre de här pengarna beskriva organiska värden i någon särskilt trovärdig omfattning. Och då kan man säga så att när den punkten inträffar, då har vi så att säga, en trovärdighetskris i systemet. Och det är därför man säger också att systemet bygger på tilltro. Och eftersom bankernas pengar, då, eller de här krediterna, är vad som bokförs som tillgångar i bankernas balanser, så är också värdet på bankernas krediter i balansräkningarna det som utgör värdet på våra pengar. Och det är som Riksbanken därför har som penningpolitiskt mål, är någonting som kallas för prisstabilitet. Så översättningen ur ett demokratiskt perspektiv av prisstabilitet är alltså upprätthållandet av värdet på krediterna i de privata bankernas balansräkningar. Och då kan man ju då spontant tycka att det låter inte jättedemokratiskt. Man skulle kunna säga att det låter nästan till och med antidemokratiskt. Va? Och om man ytterligare lägger en vinkel på det här och påstår då att ja, men om det nu är så illa att Bankernas pengar styr den ekonomi som kontrollerar politiken. Och Riksbankens uppgift är prisstabilitet, alltså att vakta värdet på bankernas krediter i balansräkningar. Då är det ju snudd på så att man kan misstänka att egentligen så är inte Riksbanken kontrollerad av svenska regeringen. Och det är naturligtvis också så det är, utan Riksbanken lyder ju operativt, eller så att säga, att realpolitiskt, under regleringsbanken. Och det är regleringsbanken som fattar alla beslut om hur det här ska se ut och fungera. Skulle du kunna förklara ett begrepp då, som heter Fractional Reserve Banking? Ja, Fractional Reserve Banking är ju vad man skulle kunna säga det du beskrev tidigare i, i diskussionen här som förledning. Det är alltså inte så att det här är bankerna lånar ut någonting som de har. Bankerna lånar ut någonting som de inte har. Bankerna lånar ut krediter. Krediter är 97 procent av den cirkulerande penningmängden i de flesta moderna ekonomier. Och det innebär att de här fractional reserve lending det är ju egentligen mer eller mindre rök och speglar. Och ett bärande problem med den här typen av diskussioner, och det är en stark poäng som du tar upp, va? och speciellt när det gäller ekonomi. För då är det så att folk tittar sig gärna blinda på. Vad är kapitaltäckningskvoter? Vad är reservkrav? Vad är TIR 1 och TIR 2? Jo, eftersom det är 97 procent av alla pengar består av de här krediterna, så är det fortfarande så att även det som bokförs som kärnprimärkapital eller TIR 1 och TIR 2, det är också krediter. Och Då kan man ju säga, som en nära bekant till mig som sitter som högchef på en bank, som säger så här, att det han har försökt då anföra då att det kanske inte är det mest tillämpliga att ha grekiska statsobligationer som kärnprimärkapital. För det är en uppenbar risk att det här blir något fel. Va? Och då är ju själva kärnan i banken borta. Men, men det är ju så att säga, det här är inget problem som politikerna vill adressera, för de kan inte göra någonting åt saken med mindre än att de exproprierar hela banksystemet. Och så modig är ingen politiker som vi har som folkvald idag oavsett hur illa det går för landet om systemet havererar. Det är alltså, de är inte så modiga och de håller heller fast vid situationen och systemet som det är, för de är där för sin enskilda nytta skull och inte för det allmännas bästa. Och det ser vi exempel på över hela linjen. Det spelar egentligen inte så stor roll hur dålig utvecklingen blir eller hur långt det sociala sönderfallet går. De adresser, politiker i gemen och på toppen adresserar inte problemet i alla fall. De håller hellre i sin situation och hoppas på att vara kvar vid grytan en dag till. Och, och metoden för att skapa pengar är ju banal egentligen. Och därför är det då viktigt att hålla röken och speglarna intakta så inte folk ska upptäcka hur det här går till. Och Processen sker alltså med ett syfte och syftet från bankens sida där pengarna skapas, vilket Riksbanken vidimerar i otaliga handlingar, är så att bankerna kan påverka penningmängden. Och då vet vi att det fundamentet är givet, alltså bankerna kan påverka penningmängden enligt Riks eller Riksbanken. Och hur går då detta till? Jo, det går till på följande vis. Bankerna tar en skuldhandling fysiskt, kallar den skuldhandlingen eller skuldebrevet för en deposition. Den här depositionen bokförs i banken till det nominella belopp som står uttryckt på skuldebrevet. I samma ögonblick så sätts motsvarande belopp på ett förfogarkonto hos den skuldsatte. Alltså, den skuldsatte betalar ränta till banken för att få låna sin egen skuld som betalningsmedel. Det är alltså de pengar som till 97 procent cirkulerar som penningmängd i den moderna ekonomin. Det här är inte jättekomplicerat, det är inte kärnforskning. Då försöker man då gömma det här bakom olika kapitaltäckningskrav och kvoter och andra storheter som gör att folk blir förvirrade. Den avstämningen i förhållande till de begreppen, den sker alltså i efterhand. Vad som är intressant och centralt och bärande i den här frågeställningen, det är i vilken punkt skapas pengar och med vilket motiv? Det är alltså bankens vinstmaximeringsmotiv och det är i banken, där skapas pengarna. Konsekvensen av det här det blir pengarnas inneboende natur och det här leder till krav på en evigt ökande tillväxt inom en organiskt begränsad region. Vilket vem som helst, till och med små barn, kan förstå att det här är inte långsiktigt hållbart. Och det här för med sig då en massa konsekvenser efterhand. När inte längre den organiska tillväxten, det vill säga mängden prylar, saker som vi gör, producerar med reala värden. När inte den längre kan möta den aggregerade räntekostnadstillväxten. Då uppstår något som heter skuldmättnad, det vill säga varje ny mängd pengar går åt till större delen att betala för föregående bildade pengar, deras kostnad alltså, som aggregeras. Och Det här i sin tur det innebär ju att, få, att pengarna börjar röra sig från den organiska produktiva ekonomin in i den finansiella delen i en ökad omfattning. Det vill säga, pengarna går snabbare tillbaka till gamla pengars födelsepunkt i en ökad omfattning och rör sig mindre ut i den produktiva ekonomin. Vilket i sin tur gör att penningmängden i den organiska ekonomin den krymper samtidigt som den finansiella ekonomin expanderar. Det vill säga det är krympande, stagnerande ekonomi här och det är växande mängd pengar i den finansiella delen. Det vill säga vi har prisinflation i den finansiella delen, det vill säga historiskt höga börspriser, historiskt höga huspriser. Finansiella tillgångar prisökade prisinflation där. När det gäller den organiska produktiviteten så krymper den, den stagnerar. Då har vi inflation här och stagnation här, då har vi stagflation som gemensamt begrepp.